Sidmallar. Jag ska visa dig var du både hittar färdiga mallar och hur du skapar egna mallar. De finns här under infoga. Och så går du till sidmallar. Och sen klickar du på sidmallar igen. Då kommer det fram ett antal mallar som heter mina mallar. Det är de som man har gjort själv. Och sen ett antal förinställda mallar. Vi kan ta ett exempel här. Om jag har möten till exempel så finns det färdiga mötesanteckningar. Till exempel detaljerade mötesanteckningar. Ska du ha en utbildning så finns det färdiga mallar. Till exempel enkla föredragsanteckningar. Du ser att de är lite roligare i bakgrunder och sådär också. Det som händer här när man klickar på en färdig mall är att den gör automatiskt en ny sida. Alltså inte på den sidan du står utan den gör en helt ny sida. Mina egna mallar då? Jo, exempel här, jag har gjort en mall till exempel för deltagarlistor när jag har utbildningar. Jag vill inte skapa den varje gång så jag har en mall för det. När jag ska hålla utbildning i OneNote så har jag en mall jag kan använda för det som en checklista. Jag ska visa hur man gör en egen mall. Till exempel om jag går till kunder och så har jag en mötesutvärdering. Om jag nu har haft ett möte till exempel. Här, ett avdelningsmöte, så vill jag ju göra en liten mötesutvärdering, men jag vill inte skapa den här varje gång. Då kan man göra så här. Om jag nu står på den här och sen så går jag längst ner på sidan så står det spara aktuell sida som en mall. Klickar vi på den och så döper vi mallen och då kan den väl få heta mötesutvärdering. Så, och så skapa. Det betyder att nu finns den under mina mallar, mötesutvärdering. Om jag går tillbaka till det här fina avdelningsmötet vi hade här. Och sen så vill jag ju göra den här lilla utvärderingen med min grupp nu då. Gå till mina mallar, klicka på mötesutvärdering. Så har jag en liten checklista för det där. Så, som sagt var, du hittar sidmallarna under infoga, sidmallar och så sidmallar igen. Där finns alla förinställda. Och vill du göra en egen så står du bara på en sida du gillar och klickar på spara aktuell sida som en mall.